Alltså temat är ju lite alternativa fordon. Titta på den här fina. Oj. Ni ska ut på stan och hitta fram till lunchen det ni ska göra. Och då vill jag att ni gör en installation, en konstinstallation inspirerad av det här 70-talet som jag älskar så mycket. Mm. Så att här har ni fria händer. Och måla på den. Att måla bussen. Det är nästan synd på en sätt. Ska vi måla bussen? Måla bussen, ge mig ett konstverk, en installation. 70-tals inspirerad. Du är en hippie. Ja. Ja. Och jag vill att det ska se ut som en hippiebil. Sån här vill jag ha på riktigt. Ja, du ger det hem. Jag kommer att lämna er nu, hörni. Ni får ledtrådar i den där iPaden. Okay. Och sen på de ställen ni tar er till så får ni ledtrådar som kommer att visa er var lunchen är. Peace, love and understanding. Peace, love and understanding. Hej! Hej så länge. Det bor emot och börjar spraya ner den lite. Men samtidigt så det är det härligt kul. Jag fick släppa fritt här. Nu skriver jag sex här. Här inne knullas det. Det är 70-tal, det är fritt. Här inne. Men det är därför jag måste göra en orgie. Ja, det kan man göra. Där står en piccolo. Så, och nu går jag ut. Nu ska jag hämta ledtråden. Och nu tappade jag vattenflaskan. Och nu rör jag mig här. Och här står en man som kanske har en liten ledtråd. Nu går jag, nu tar jag bokstaven. Okej, ta den. Hoppa in i bilen. R, A. Ra. Ra. Var. Ska vi få nästa fråga? Så, tyst nu får ni höra. I was after dark before after dark och spelade kvinnliga huvudroller. Bokstaven för den. Tack. En. Fullständigt obegripligt. Arn. Arn. Arlanda. Arn. Arlanda, det är koden Arn. För Arlanda där. Ja. Vi ska åka till Arlanda, det är klart. Kör till Arlanda. Nu ska vi titta vad han säger nästa gång här nu. Nu tittar vi vidare. Så. Vad säger han nu då? På den här adressen var jag luffare med superhunken. Vi väntade och väntade. It is love. Ja, nu blir det lite av en apa i en bur här alltså. Det kan man lugnt säga. Titta, där står en piccolo. Där är piccolo. Okej. Då tar jag den här ledtråden. All right. Omkullkastare. Armene. Ja. Ska åka till Armene. Ett A igen. Men vi har ju ett A. Ja. Nu
Du får de sista ledtråden. Så får vi se om de hittar rätt. Jag lägger sista handen vid lunchen här nu. Isterband. Jag gillar det. Det är hederlig svensk husmanskost. Det är ju underbart. Det är inte fantastiskt fint här uppe. Härligt, spektakulärt. Nej, det är inte amaranten. Nej, det är inte. Vi måste ha en ledtråd till. Vi får kolla igen på den där plattan. Ja, då kollar vi här då. Men hörni, hur svårt ska det vara? Ni ska ju ta er till den här öppna anstalten där jag har varit intagen sedan 1982. Nationalscenen. Dramaten! Kom nu hit! Ja, det har vi förstått. Det har vi ju förstått för länge sedan. Nu går vi dit ner, det ligger bara här.